Den är brun. Jag ska bara filma när den åker iväg. Sen måste vi också fan. Ja. Det känns det som att man har tagit sig tillbaka till 80-talet. Ja. 85 kom de. Det är en av mina favoriter. 1304 är en av mina favoriter. Har du ingen... procent på din telefon eller?